pals. Kelly. Reggie. Sammy. Issy. Gabby. Reggie har otur. Kaninen Gabby har bakat en stor och mumsig äppelpaj till sig själv och sina vänner. Pajen är klar, ropar Gabby. Ugglan Issy flyger in från sitt lilla hus i trädet och sätter sig. Vilken fin paj du har bakat. Vad snällt av dig. Hästen Sammy vill också vara med och äta. Mm, vad den ser god ut. Hunden Reggie kommer springandes. Reggie älskar verkligen paj. Men i all sin iver snubblar Reggie och ramlar mot pajen. Åh nej! Min goda paj är helt förstörd, säger Gabby. Och blir så ledsen så att tårarna sprutar. Hur kan du vara så klantig? Skriker Issy allt. Hur kunde det bli så här, tänker Sammy besviket och skakar på huvudet. Sammy vill inte att vännerna ska vara osams. Reggie som också vill äta pajen mår ännu sämre nu när vännerna är arga, ledsna och besvikna. Det känns jobbigt att de inte verkar förstå att det var en olyckshändelse. Det var ju inte meningen att det skulle bli så här. Varför har jag så bråttom ibland? Då ser Gabby hur Reggie mår och vill ge sin vän en kram. Kanske är det ändå Reggie som mår sämst av alla. Issy ser att Gabby tröstar Reggie. Förlåt mig, jag borde inte ha skrikit på dig. Det var ju faktiskt en olyckshändelse, säger Issy. Sammy blir glad över att vännerna är sams igen och vill också trösta Reggie. Att snubbla har vi alla gjort någon gång. Det kan hända vem som helst, säger Sammy. Reggie tittar upp på sina vänner och känner sig lättad. Alla gör vi misstag och det känns bra när vännerna kan förlåta. Men framför allt att man kan förlåta sig själv. Det gjorde inget att pajen blev förstörd. Det är ju bara att vi bakar en ny paj tillsammans, tänker Reggie. Hur känner du när du råkar göra bort dig? Vill du färglägga teckningen från avsnittet Reggie har otur? Eller skicka in ditt svar på dagens fråga? Besök peppypals.com.